Som konstnär kan du ställas inför en mängd olika frågor vars svar kan finnas i juridiken. Det kan handla om vad får jag göra, vad vill jag göra och vad kan jag göra. Och inte minst handlar det om hur du som konstnär kan använda avtal. Det är såna här frågor vi kommer att behandla under den här kursen. Det handlar om dina rättigheter, men lika mycket om andras rättigheter. Det handlar också om just det där med hur du kan använda upphovsrätt och avtal om upphovsrätt för att skapa ett konstnärskap som är det konstnärskap som du är ute efter.